Hej och välkomna. Idag är det fredag 23 september och jag har precis fått svar från Justitiedepartementet gällande mitt e-postmeddelande som handlade om valhemligheten och varför den är så viktig. Så här skrev jag mitt mejl. Fråga till Justitiedepartementet. Hej, jag försöker hitta vad ordet... Jag tar det från början. Fråga till Justitiedepartementet. Jag försöker hitta vad ordet /begreppet valhemligheten kommer från. När började det användas? Hur definierar Justitiedepartementet regeringen valhemligheten? Kan Justitiedepartementet motivera eller förklara varför valhemligheten har tillåtits bli så viktig att valsäkerheten kan ha äventyrats i valet 2022? Ser Justitiedepartementet ett samhällsproblem i att allmänheten tror att valsäkerheten handlar om bevarandet av valhemligheten? Kan det till nästa val bli aktuellt att förklara skillnaden mellan valsäkerhet och valhemlighet? Varför värderas valhemligheten högre än valsäkerheten? Om det inte finns någon valsäkerhet spelar det ingen roll vad man röstar på. Därför borde valsäkerheten överordnas allt annat inklusive valhemligheten. Inklusive utvald medias direktkontakt mot valmyndighetens servrar. Då får jag svar idag då. Jag ska se, hon hette Cecilia Kindahl. Hon är departementssekreterare på Justitiedepartementet då. Hej Martin, tack för ditt mejl. Jag kan lämna dig följande information med anledning av de frågor du ställer. Riksdagen ska utses genom fria, hemliga och direkta val följer av grundlag 3 kapitlet 1 paragrafen regeringsformen. Ordet / uttrycket valhemligheten som bland annat har använts i lagstiftningsarbeten är sprunget ur regeringsformen som föreskriver att riksdagen ska utses genom hemliga val. Hemligt, spännande. Kravet på att val ska vara hemliga är alltså grundlagsstadgat. Med fria val avses att ingen annan får bestämma vilket parti väljarna ska rösta på. Okej, alltså med fria val avser att ingen annan får bestämma vilket parti väljarna ska rösta på. Ja, det låter ju rimligt. Jag fortsätter. Med hemliga val att väljarna inte är tvungna att visa eller tala om hur han eller hon röstat och med direkta... Men alltså att man inte ska tala om hur han eller hon har röstat. Då borde ju själva röstproceduren att man röstar äventyra valhemligheten om det ska vara hemligt. Och så fortsätter det här. Det avser då med direkta val att det är väljaren direkt som utser de ledamöter som ska företräda dem i riksdagen. Det vill säga det är direktvalda av folket utan något mellanled. I kravet på fria val ligger främst att väljarna ska kunna rösta utan yttre påverkan och bestämma själv vilket parti han eller hon ska rösta på. Kravet att val ska vara hemliga motiveras också främst av intresset att skydda väljarna från den påverkan som kan uppkomma om andra får kännedom om hur väljaren röstar. Ska man påverka då innan eller efter man har sagt vad man har röstat? Jag menar... Väljaren ska inte vara tvungen att visa eller tala om hur han eller hon har röstat. Nej, det har vi förstått. Det grundläggande syftet med vallagens bestämmelser och genomförandet av val är att reglerna... Det grundläggande syftet med vallagens
bestämmelser och genomförande av val är att reglera formerna för medborgarnas demokratiska delaktighet i den representativa demokratin som tillgodoser de krav som ställs upp i regeringsformen. Med det övergripande ändamålet att säkerställa riktiga och demokratiska legitima valresultat. Alltså det är så fyrkantigt språk att läsa det här, så att jag ber om ursäkt att det blir lite styltigt. Men det är av största vikt att det bland både väljare och de politiska partierna finns ett stort förtroende för valsystemets förutsättningar att uppnå detta. Att säkerheten och ordningen i valet upprätthålls är naturligtvis av högsta vikt och det är inget underordnat intresse. Som exempel kan nämnas att regeringen valde att inte gå vidare med ett förslag om att införa valbås. Se proposition 2017/18:38 snabbare omval för att inte äventyra säkerheten. Istället gick man vidare med ordningen med valskärmar. Proposition 2017/18:286. Och det var ju det då i slutändan nu som resulterade i att man knappt kunde rösta alls för att det var så långa köer. Så att folk gick hem istället för att de skulle spara in på pengar där. Det var ju till och med en statsvetare som satt i den utredningen som uttalade sig negativt jag tror det var Aktuellt dagen efter valet. Att han uttryckte sig som att det fanns ingen riktig politisk vilja att ta de där kostnaderna för de där skärmarna. Och att det var därför det hade tagit så lång tid och blivit så långa köer. Okej, fortsätter så här då. Efter varje val kommer Valmyndigheten med en så kallad erfarenhetsrapport från valen. Denna ska överlämnas till regeringskansliet, Kulturdepartementet. Jag kan inte förstå varför det är Kulturdepartementet, men det kanske någon kan skriva i kommentaren. Den kommande rapporten ska bland annat innefatta en enkätundersökning till kommunerna där deras erfarenhet av tillämpningen av reformen med avskärmningar av valsedelställ ska ingå. Jag tänkte, har vi inte en idrottsminister? Idrottsdepartementet, de borde kunna anordna såna här saker. Okej, rapporten ska även innefatta en väljarundersökning rörande väljarnas erfarenheter av reformen. Även valprövningsnämnden ger ut en rapport efter varje val och andra externa och oberoende aktörer lämnar sina observationer. De erfarenheter som samlas och redovisas i rapporter av bland annat Valmyndigheten och Valprövningsnämnden efter varje val är viktiga underlag för att kunna bedöma om det finns anledning att överväga förändringar för att bättre tillgodose kraven som finns på valområdet. Det är för tidigt att nu uttala sig om det med anledning av valet i år. Finns behov av förändringar när det gäller vallagstiftningen. Ja, det är så jävla styltigt språk. Eller så är det bara att det är så tråkigt att läsa om det. Det är inte så långt kvar i alla fall. Vi tar sista biten nu. Det kan också nämnas att regeringen 2020 tillsatte en parlamentariskt sammansatt kommitté som har gjort en översyn av vissa delar av valsystemet i syfte att stärka förtroendet för valsystemet och stärka dess motståndskraft mot manipulationer. Kommittén har presenterat ett delbetänkande, Förstärkt skydd för väljarna vid röstmottagning, SOU 2021:7. Och ett slutbetänkande, Säkerhet och tillgänglighet vid val, SOU 2021:96. Regeringen har behandlat deltänkandet i propositionen Förstärkt skydd för väljare vid röstmottagning, proposition 2021/22:52,
Slutbetänkandet bereds för närvarande inom regeringskansliet. Samtliga dokument som det hänvisas till ovan finns att hitta på regeringens webbplats. Och då var det då Cecilia Kindahl från Justitiedepartementet, departementssekreterare. Ja, det är bara att konstatera att valhemligheten verkar vara viktigare än valsäkerheten. Tack för att ni tittade. Ha en trevlig helg.